Välkomna ska ni vara till Lunds kommuns seminarium här i Öresundshuset som nu ska handla om landsbygdsutveckling och den smarta staden. Jag heter Cecilia Nebel som leder detta idag och jag ska också säga att det här seminariet det dokumenteras på alla tänkbara sätt. Det streamas nu och det filmas och det kommer att tas bilder så att alla är informerade om detta. Vi ska diskutera två frågor här idag egentligen. Ett. Hur ska hela kommunen växa och utvecklas? Inte bara staden. Och nummer två. Hur gör man för att smida den smarta staden utanför stadskärnan? Lund har exceptionella förutsättningar kan man faktiskt säga. Genom ett stort universitet, internationella forskningsanläggningar och växande storföretag. Och med detta i ryggen så har man bestämt sig för att profilera sig som en smart city. Här ska ny teknologi kunna testas för att sedan rullas ut på andra ställen. Men Lunds kommun är ju så mycket mer än själva staden och stadskärnan Lund. Lunds kommun består av en rad olika tätorter och jag tror att vi har en karta som visar, här ser vi den ja. Ni ser Lunds city där, sen har vi Södra Sandby, Dalby, Torna Hällestad, Genarp och Veberöd som är byar som inte alls ligger långt utanför Lund men som ändå har sin egen särart. Frågan är alltså helt enkelt, hur ska vi ta tillvara på tätorternas kraft och potential när den smarta staden växer? Och hur gör man det utan att förlora sin unikitet i de här byarna? Ni ska strax få bekanta er med en panel som består av en politiker, en arkitekt och en forskare. Men de ska få vila lite grann för att jag vill börja med att samtala med två entreprenörer som har valt att både bo och driva företag utanför Lund, nämligen i tätorterna Dalby och Veberöd. Jag vill säga välkommen till Ola Sjödin och Ebba Maria Olsson. Ge dem en varm applåd. Hallå. Välkommen. Tack, tack. Du kan ta plats här. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, vad spännande. Ola, jag vill börja med dig. Ja. Du är vd för Sweco och er affärsidé är att ni köper begagnade kontorsmöbler. Ni renoverar dem och ni säljer dem vidare. Stämmer va? Man kan säga att ni är en del av den cirkulära ekonomin och det här företaget har vuxit väldigt snabbt. Stämmer. 2017 så utsågs ni till årets företag i Lund. Och jag vet att du och dina kollegor, ni engagerar väldigt mycket ideella verksamheter i byn där ni bor. Stämmer. Vi har inte bara i byn där vi bor, men Sweco står för att vi har en social och en ekologisk agenda, helt enkelt. Ja, och jag vet att mer än 50% av personalen har dessutom ursprung i ett annat land i Sverige. Ja. Så man kan säga att ni gör ganska mycket rätt. Förhoppningsvis. Ja. Jag vill börja med att fråga dig, varför har du valt att etablera Sweco i Dalby och inte inne i Lund eller Malmö eller någon annanstans där jag förmodar att era kunder finns? Det är väl ganska enkelt. Jag är serieentreprenör och har haft väldigt många bolag. Och det innebär att en sak vet man att man ska försöka hålla kostnaden så lågt som möjligt. Och av den anledningen så en gång i tiden så bad jag att köpa hus i Dalby. För då man fick ungefär 5 gånger pengarna vad man fick mot centrala Lund. Lite grann är det så också när vi tittar på lokaler i Dalby. Jag har fastighetsbolag också, vi ägde lite fastigheter och så. Så att när rätta fastigheten kom till, det vill säga vi kunde utöka, alltså den kom, blev till salu, så valde vi då alltså på grund av kostnadsmässigt att här var outstanding. Ja. Så kostnaden så kan man säga är ja, liksom en anledning till ja, varför ni är där nere. Ja. Har du något mer? Ja, det är ju rent, våra kunder ligger ju det framförallt i Skåne, men vi har ju även kunder
norrut och även över sundet. Och logistikmässigt ligger Dalby väldigt bra till för Malmö, ligger bra till för Lund, Helsingborg och så vidare. Vad menar du då, på vilket sätt? Alltså vi har ju mycket vara, så vi fraktar ju kanske vi ska leverera 200 arbetsplatser till ett kontor och allting ska se ut som nytt och så vidare. Och det är en väldigt stor serviceapparat, så att då ska vi kunna komma kanske med 5-6 lastbilar dit och leverera. Och du menar montera. Att det är lättare att ta sig in i Dalby med lastbilen i Lund? Det finns ju ytorna i Dalby och de är betydligt billigare. I Lund kan man köra överhuvudtaget nu för tiden, höll jag säga. Alltså, ursäkta Anders. Ja, det är lite speciella villkor nu. Bygg spårväg. Ja. Precis. Okej, kostnad logistik. Har du något mer? Ja, det är väl det. Det är väldigt bekvämt att bo 250 meter från företaget. Det blir ytterligare en anledning. Precis, bekvämt att kunna både gå och cykla till jobbet. Man får ett engagemang också lokalt på ett helt annat sätt. Folk tycker det är roligt att man vill göra någonting för byn, att man snyggar till och så vidare och skapar arbetstillfällen naturligtvis. Så att man får mer cred i en liten by som Dalby än vad man hade fått i centrala Lund. Det är helt klart. Jag vill vända mig till dig, Ebba Maria Olsson. Du driver Mossagården i Veberöd. Och det här är en gård som du har tagit över av dina föräldrar. Där du driver ekologiskt jordbruk. Ja. Och jag läste på lite grann om dig. Du var först i Sverige med att utveckla, ni vet, ett sånt här prenumerationskoncept för ekologiska grönsakslådor. Ja, det stämmer bra. Ja. Och nu vet inte jag om micken fungerar så bra här. Om vi kan få lite hjälp med den. Och ni har också varje år en stor festival, Mossagårdsfestivalen. Ja. Och jag förstår ju varför man inte vill ha ett ekologiskt jordbruk inne i stan. Men jag ville fråga dig istället, vad ser du för unika värden i Veberöd som man helst inte ska ta bort samtidigt som eran by, tätort, håller på att utvecklas? Jo, men det... Den är på. Det är många som väljer att bo i Veberöd just för den vackra naturen. Där finns ju en väldigt vacker horst nära Rummelåsen. Ja, det är en horst. Och där finns också många strövområden. Och det är ju vackert. Men jag tycker också det är viktigt att när det ska mycket bebyggelse till, ny bebyggelse, att man inte också, alltså man inte helt glömma bort de gröna ytorna nära. Att det finns de här små strövområdena där man bara går ut med hundarna. Det är inte bara den vackra naturen där man får en och ta sig en bit som gäller. Så bevara naturen och de värdena som betyder mycket för dig. Ja, men precis. Ja, egentligen för Veberödsborna skulle jag säga, eller byborna. För mig så alltså, gården Mossagården, det är ju en gård som flyttades ut i reformen från Rutger och Maclean i början på 1800-talet till den plats där den ligger nu. Det skedde 1811 då. Och vi känner ju konstant ett hot mot att man vill bygga ut där vi mot åkermarken. Och det här är ekologisk åkermark, så den är väldigt viktig för oss för vi ska kunna verka. Men det är inte den högst klassade åkermarken. Det finns här klassningssystem. Och vi har sandjord, det är inte den bästa. Mm. Men för oss är den ju helt ovärderlig. Mm. Så vi... Man är ju som lantbrukare van och jobbar jättemycket. 7 dagar i veckan och ofta dubbla pass. Men när det dessutom läggs på ett hot att man inte får vara kvar på sin gård. Mm. Eller som det nu, det ligger ett nationellt intresse också att dra järnväg rakt genom gården. Vilket järnväg är bra, men det känns ju stressande med det där... men det ligger vi upplever det som ett hot. Ja. Vi sparar den saken tills vi får upp på panel här så ska vi höra vad de har att säga om detta. Innan de kommer fram så vill jag ju höra, vi pratar här om tillväxt. Och om utveckling. Vad är de viktigaste sakerna som måste finnas på plats för att livet och er tillvaro som företagare ska fungera och kunna växa? Ja, jag skulle vilja säga att det är framförallt, man vill ju egentligen ha samma service ute i byarna som man har i stan. Det kan man ju inte få, men det vill man gärna ha. Och vad tänker du på då? God service. Alltså affärer, restauranger, vad man nu har för någonting. Men också framför allt är det kommunikation. Mm-hmm. Så att du kan ta dig till och från större städer. Vi tittar här på förra föredraget så var det mycket det här med urbaniseringen och hur många som jobbar från Lund som jobbar i Malmö och så vidare. Folk tar sig ju enorma sträckor idag. De väljer var de vill bo och sen så hittar de jobb i närheten. Men när det då börjar bli smalt på vägarna som finns, det vill säga att det tar kanske 20 minuter extra att ta sig på Malmö morgonen från Dalby och så vidare, då är det ju, finns det ju andra behov kanske som man skulle titta över, att
finns det sätt att göra det på. Ja. Du menar korta restiderna eller ha fler färdsätt? Eller? Ja, fler färdsätt, korta restider. Men vi kan ju prata till exempel det som finns redan planerat egentligen, det du var inne på också. Simrishamnsbanan som går från, det är ju bara, det är en lokal företeelse naturligtvis, men det finns säkert 20, 30, 40, 50 sådana exempel runt om i landet där man har faktiskt lokala projekt som man skulle kunna implementera rent kommunikationsmässigt istället. Kanske för att istället tänka om, istället för att lägga 200 miljarder, vilket jag tvivlar på räcker, på en järnväg som ska gå till Stockholm, så kanske man skulle fördela de pengarna över landet istället för att göra lokala lösningar. Och ja, kanske ge lite pengar, mer pengar till Banverket också så de kan sköta servicen. Så att det kan bli satsning även regionalt och lokalt. Ja, absolut. Ebba-Maria, vad vill du fylla på med här? Ja, men alltså, jag tänker på Weber då. Det finns ju fantastiskt, till exempel bibliotek som var... Jag har lämnat mitt tumavtryck hos polisen och biblioteket. Så där kan man gå in och låna böcker ensam. Man kan vara först i Sverige med det. Och det finns ju också jättebra kollektivtrafik att ta sig till och från byn. Och fastän vi är en gård som normalt kanske är svårt att ta sig med kollektivtrafik, så går det jättefint till oss. Så det är också service och kollektivtrafik också det du trycker på? Ja, men det är liksom en vacker promenad genom skogen. Men jag tänker också på detta som till exempel prissättning av mark och lokaler som du var inne på inledningsvis. Ja, det är ju så. Framförallt så... prissättningen är ju jätteviktig. Det är ju intressant, för man har du samma förutsättningar att placera dig i Lund kontra i Dalby, så väljer du alltid Lund. Det gör man, för det är enklare så. Så prissättningen är viktig, men det är också viktigt att den marken som finns för då entreprenörer i en liten ort som Dalby, att den också är attraktiv. Den kan inte ligga var som helst, för att lägger man på ett icke-attraktivt plats, då står den där, då kommer aldrig dit någon lokal eller vad heter det, företag som vill ha marken. Så enkelt är det. Så man måste ta fram attraktiv mark för att kunna skapa nya arbetsmiljöer, nya företag. Det är min övertygelse. Ja. Så är det. Bra. Ni har ju chansen här nu. Det är lite den här julklappslistan. Det är bara att rada på liksom med vad ni efterfrågar. Så ska vi sen höra vad panelen har att säga. Är det någonting mer ni vill skicka med innan vi släpper på? Nej. Ja, det finns ju någonting som heter Lunda Eko, där man säger att man vill hjälpa ekologiska lantbrukare inom kommunen. Jag har ju varit ekologisk lantbrukare i 20 år. Jag har inte märkt någonting av någon hjälp. Och så jag tänker att det liksom skulle kunna avgiftsransonera eller minskade avgifter. Och när man hjälper överhuvudtaget, frågar med mig, så kan jag ju rabbla saker. Ja. Så man kan få hjälp. Men mer service och hjälp helt enkelt. Ja, vi har ju en kulturfestival också. Och om det är någonting som är enklare att ordna i stan än på landsbygden, så är det en festival, en musikfestival. Därför att i staden så finns det naturligt människor, men det finns inte på landsbygden. Och vi lockar ju egentligen stadsbor till vår landsbygdsfestival. För landsbygdsborna är inte så intresserade av... Alltså inte lika intresserade av stadsborna av en landsbygdsfestival. Det är bitet där som är attraktivt. Ja, men precis. Så där skulle man också kunna samarbeta med kommuner, för det behövs för att kunna utveckla en festival på landsbygden. Det är svårt. Toppen! Jag tycker vi har fått jättemycket med oss in här till den fortsatta diskussionen. Tack så hemskt mycket så länge. Ni får stanna kvar på scenen, men hoppa bak ett steg. Ja. Så ska jag säga välkommen upp till vår panel. Kom upp så ska jag presentera er. Vi kan väl ge dem en applåd tycker jag. Anders Almgren, kommunstyrelsens ordförande och socialdemokrat. Du har själv valt att bosätta dig i Dalby just, i tätorten. Hur hamnade du där? Ja, det var faktiskt egentligen när först kom första dottern, sen kom andra dottern. Familjen blev större och vi ville komma ut lite närmare det här fantastiska naturlandskapet som finns runt Lund. Så det blev så. Och sen kom den tredje dottern på kuppen också. Okej, ni trivdes helt enkelt kan man säga. Hörrni, vet ni vad, jag ska bara byta plats för att jag ser inte den här klockan här borta. Så att jag har lite hoppar jag längst ner. Ja, så kan vi göra. Jättebra. Ja, jag fortsätter min presentation. Martin Andersson, du är forskare med inriktning på regional utveckling och innovation kopplad till Blekinge Tekniska Högskola, Lunds universitet och även Entreprenörskapsforum i Stockholm. Fick jag med allting där? Yes. Ja, fantastiskt. Och så har vi Cecilia Klase som är arkitekt och partner på Konceptarkitekter. Stämmer. Ja.
Jag vill börja med dig, Martin. Du har suttit och lyssnat här nu på våra entreprenörer. Och du forskar kring regional utveckling och innovation. Hur väl stämmer entreprenörernas tankar med vad du ser är avgörande för att man ska ta tillvara på den här kraften? Nej, men det stämmer väl ganska väl. Just det här med behovet av att tänka på hur sammankopplade olika delar av kommunen är. Ni lyfter ju infrastruktur och så vidare. Det är jätteviktigt. Det är väl egentligen A och O, skulle jag säga, av bland det viktigaste att tänka på. Att man ska kunna ta sig till och från. Ja, precis. Och att någonstans i hela tankesystemet kring liksom de här frågorna, att både tänka liksom att kombinera det liksom inåtvända blicken. Okej, vad har vi lokalt? Hur kan vi kraftsamla lokalt med liksom en utåtvänd blick? Mm. Vad finns det vi kan koppla upp oss mot, till exempel, va? Just det. Och jag tror att man behöver ha insikten att alla de här mindre orterna, det är väldigt värdefullt för dem att ha närheten till Lund. Och samtidigt tänka liksom att Lund kan ha väldigt stor nytta av att ha tillgång till de här mindre orterna, därför att det ökar arbetskraftsutbud och allting. Så jag tror att det perspektivet är väl A och O, det tycker jag kommer fram ganska väl. Mm. Och det är precis det samspelet vi ska diskutera. Exakt. Här. Och jag kan inleda med det. Ja. Anders Almgren, jag bollar över till dig här. För att vi fick ju höra Eva-Maria bland annat nämner det här med de unika värdena i tätorterna. Hur ska ni göra för att balansera de här intressena? Bygga ut och samtidigt bevara det som är och de fina värden som finns i natur och annat. Det är såklart att det kan finnas målkonflikter. Men det vi gör nu och som har visat sig framgångsrikt än så länge, det är det här att vi jobbar med att bygga lite tätare. Stadsmässigt säger vi ibland, men det är ibland när man kommer ut, när jag kommer till Dalby, så tror jag man uppfattar stadsmässigt som ett annat begrepp. Men det handlar ju om att precis som staden ska växa utan att bara svälla ut över den bra åkerjorden, så kan även ett mindre samhälle göra det. Och det är ofta så folk vill bo. Så det är en metod som vi använder oss av och som vi också nu har med i planeringen. Lund är ju en kommun som växer väldigt mycket. Vi växer med ungefär 2% per år, bland den starkaste tillväxtkraften i hela landet. Mm. Och vi vill ju styra väldigt mycket av den utvecklingen också, inte bara landa i stan, utan se till att underlag för service, handel och mycket annat finns kvar i de här byarna. Och då krävs en lite större befolkning. Men det ska vi göra utan att hota Mossagården. Det måste bli ett tydligt besked. Nej, för det blir ju tydligt här att de ambitionerna, någonstans måste man ju bygga. Någonstans måste ju folk bo. Också kan uppfattas som, du tycker till och med som ett hot, att vi ska bli av med viktiga värden. Ja, men där ligger ett riksintresse på Mossagården. Det är liksom en karta, Mossagården och bara röda streck, ja, som är nationellt för järnväg som ska ligga 20 år. Man har diskuterat järnvägen redan i 20 år och nu ska man ta ett nytt beslut om 20 år. Fram till dess kan vi inte till exempel få ett bygglov eller liknande. Men om vi tar det utan att fördjupa oss just den frågan, ja, som ett exempel generellt. Hur gör man för att kommunicera där, Anders, för att man ska kunna förstå varandra och varandras behov? Där sitter vi ju väldigt mycket i samma bås, skulle jag vilja säga, för att även om kommunens kommunala kvarnarna kan mala lite långsammare, så kan det vara ännu värre med våra svenska myndigheter. Och vi ser ju hur de här järnvägssatsningarna, och det hör vi ju även från dig, att järnväg är ju något väldigt positivt. Men det är en lång planeringshorisont under tiden vilken Trafikverket verkligen vill lägga alla vägar öppna. Och det gör att väldigt stora områden skuggas, så att säga. Här borde man ju från myndigheterna landa betydligt betydligt snabbare i tiden också. Var exakt kan man dra spåret? Så hade man inte låst upp alla de här framtidsmöjligheterna. Nej. Varken för Lunds kommun eller för en företagare. Du är lite frustrerad där också. Jag kan dela den frustrationen, yes. Det borde gå snabbare. Mm. Om vi ska hänga kvar lite grann i det här med dialogen, så vill jag få med dig in i diskussionen, Cecilia Klase. Du jobbar på konceptarkitekter och ni har utvecklat ett koncept, eller en process kan man säga, för att skapa platser där folk vill vara. Och för att ge platser och varumärken en stark identitet. Precis. Hur kan man göra för att lyssna in vad målgruppen vill ha? Då, dels gäller det att samla dem i staden som faktiskt har en saying och som kan påverka. Kommunen är ju jätteviktig. Politiker, det är ju fortfarande så att vi har ju beslut och vi väljer våra politiker, så de är ju också otroligt viktiga. Sen är det ju entreprenörer. Här har vi ju två stycken superentreprenörer och entusiaster. Det gäller ju liksom att bjuda in alla som faktiskt kan bidra, och det kan ju vara kulturpersonligheter, krögare, folk som har återflyttat till sin gamla hemstad. Alltså att samla de som faktiskt kan göra någonting, inte gå ut brett och fråga alla, utan faktiskt samla de som kan göra
någonting starkt för staden eller det lilla samhället. Och sen så tror jag också jättemycket på det här, koppla ihop, skapa kommunikationer som gör att allting fungerar ihop och mot den stora eller lite större staden. För att det som gör att vi väljer att flytta till de här små städerna, det är ju i första hand det är ju ekonomin som gör att vi tvingas välja någonting annat än den här lite större staden. Men det är ju också stressfaktorer och att vi vill ha ett skönare och bekvämare liv och vi vill våra barn väl. Så att det är många faktorer. Men det är en jätteviktig sak som vi känner i alla fall, det är ju att identiteten för dem som man vill ska flytta dit, den är jätteviktig att få med sig. Och då gäller det ju att bestämma sig från liksom statsledningssidan. De här behöver vi för att kunna göra det här jobbet. För vi behöver deras skatt och vi behöver deras entreprenöriella kraft och vad det nu kan vara för någonting. Och då gäller det att gemensamt definiera det, och du tittar på klockan, för att kunna välja. Just de som det ska flytta dit, inte bara få de som inte kunde välja någonting annat. Nej, för då hitta sin ingen målgrupp helt enkelt. Exakt. Ja. Men Anders Almgren, hur gör ni detta idag? Kan du ge några exempel på det? Ser ut den här dialogen med en grupp människor som är aktiva och engagerade? Som till exempel Ebba, Maria och Ola. Hur fångar ni upp dem? Ja, alltså det lokala engagemanget. Vi har ju faktiskt lärt oss, vi har gjort den motsatta resan också, där vi upplevde att man kände att närheten till kontakten med kommunen och information från kommunen faktiskt fungerade bäst. Det var på vårt lilla medborgarkontor i Veberöd. Så det vi har gjort, förutom att vara väldigt tydliga med att man ska utveckla den här verksamheten och i andra byar, så har vi faktiskt kopierat hela Veberöds medborgarkontor mer eller mindre och sätter det som en kommunal medborgarservice. Och samma närhet man får när man snubblar in där på medborgarkontoret, biblioteket i Veberöd, det vill vi att alla medborgare då i hela stan med 125 000 invånare i hela kommunen ska kunna känna. Så det är också den här växelverkan där vi som jobbar väldigt mycket med processerna i staden men har ansvar för helheten också kan inspireras av det som fungerar väldigt bra i det mindre samhället. Och blicka ut och plocka och det, med sig det. Ja, och vi har ju länge haft det poppar upp den här frågan ibland. Ska Lund sälja sig till de kommuner som ska kalla sig stad? Det är ju lite finare i Sverige att kalla sig stad, tycker en del. Men vi har varit rätt noga med att nej, vi ska vara kommun. För en kommun, det är en stad och en landsbygd och andra samhälle. Och det är faktiskt någonting ännu finare, tycker vi, än att bara vara stad. Mm. Martin Andersson, om jag får med dig in i diskussionen här, när du hör om detta att kunna plocka värden ute i byarna, tätorterna och omsätta det i praktiken in i staden. Hur vanligt är det? Ja, alltså, den ambitionen finns ju på många ställen. Det svåra är ju att realisera det på något bra sätt. Ja. Och har du några goda exempel på hur det där kan göras? Alltså, vad är man bättre på, så att säga, ja, på landsbygden? Inte rakt upp och ner kan jag inte säga, men jag skulle säga att det handlar om att facilitera och möjliggöra i första hand. Det är klart att man kan gärna liksom försöka styra och det är klart man ska dra på det som finns, va? Men samtidigt är det ju alla de här grundförutsättningarna. Ola, du nämnde ju till exempel industrimark. Det är ju ett klassiskt exempel på ganska enkla saker där, som faktiskt kommunen styr över rakt upp och ner. Det finns liksom ingen, ja, i vissa fall är en styrelse och sånt, men det är ju en policyfråga som faktiskt är i liksom lokala politikers händer. Ja. Och där man kan styra väldigt mycket, så jag skulle vilja trycka på de sakerna. Att för att liksom plocka ut vilka man ska satsa på och sova, det är jättebra, men problemet är att du kan aldrig styra vem det är som köper ett hus och såna här grejer. Ja, precis. Utan att, men om vi plockar den pucken nu då och frågar dig, Anders, hur tänker ni kring det här med industrimark och tomtmark, att göra det attraktivt så att det blir någon skillnad? Ja, och det, nu har vi en ny översiktsplan som vår fullmäktige ska då anta här om ett par månader. Och där har vi jobbat väldigt mycket med att inte bara skapa förutsättningar för bostäder utan skapa förutsättningar för mark för företagande. Och då har det varit ett uttalat direktiv att se till att det också ska hända lokalt, det händer inte bara kommunen som helhet. Och jag ska säga, när klubban väl faller och vi har tagit det där beslutet, då har vi skapat förutsättningar för mer industrimark, mer verksamhetsmark i hela kommunen. Och det är en stor förändring, det är nog det största beslutet i den riktningen de senaste 20 åren. Ja. Och det är inte bara för att vi är så väldigt duktiga vi gör detta, utan det är för att vi delvis inte har varit tillräckligt bra på det innan. För det handlar ju om att företagare som ni också ska ha möjlighet att expandera och ni ska kunna ha nya kollegor och nya konkurrenter, så att säga, så att fler får chansen att förverkliga sina idéer. Mm.
Vi ska prata lite kort, några minuter bara om service också innan vi kommer in på den smarta staden. För vi hörde ju här från er entreprenörer, ni lyfte upp det direkt, det var infrastruktur och det var service. Man vill ha allt som finns i stan, sa du Ola. Vad kan man som politiker och tjänsteman göra för att underlätta för service i tätorterna? Det vi möter ibland är som inte handlar om den kommunala servicen. Alltså den kommunala servicen, den ska vara precis lika bra var man än bor. Vi har tagit beslut nu att bygga nya idrottshallar med läktare i Veberöd och i Dalby. Och vi bygger nya skolor på de här orterna och på andra. Så att man ska inte som skattebetalare och medborgare känna att på något sätt den offentliga servicen som kommunen står för står efter. Sen är det är ju en större utmaning. Man får lite längre till sjukhuset kanske. Det blir inte lika många butiker som konkurrerar på orten. Så det handlar, ideal, till exempel, du själv det vi gör då till exempel, det handlar om skalan. Det handlar också om att möjliggöra fler bostäder på en ort. Vi vet att underlaget för den kommersiella servicen, det krävs lite större underlag för att ha en butik idag än vad det krävdes för 50 år sedan. Och då måste vi möjliggöra det. Och då är det så här, kommunen, vi startar inga livsmedelsbutiker. Men då får vi se till att få fram mark i rätt läge och till rätt pris. Och där har vi ett antal konkreta projekt på gång som vi hoppas kommer ge utfall. Men Cecilia Klase, vad blir effekten om man skräddarsyr service och arkitektur och planering mer efter målgruppen? Vad händer då? Då får man ju en lojal målgrupp som är intresserad av att lägga sina pengar där man bor och verkar. Vi ser ju i de projekt som vi har jobbat med både i Stockholm men även i mellanstora svenska städer att det spelar jättestor roll. Är det rätt identitet i det man skapar? Bostäder till exempel, så är folk beredda att betala ganska mycket mer. Vi ser i Stockholm 5 000 per kvadratmeter. Betalar man mer därför att man får rätt identitet. Och det ser vi ju även i andra delar. Vi har ett exempel i Sundsvall till exempel just nu. Vi håller på med ett projekt här i Visby. Där man är beredd att betala mer därför att man får rätt feeling och känner att någon har förstått vad jag har för drömmar och visioner. Mm. Är det inte risk att det kan bli en konflikt där mellan det gamla och det nya? Det sker en inflyttning till Veberöd och Dalby och andra ställen. Så finns det den äldre befolkningen som är vana vid att ha det på ett visst sätt. Man kommer aldrig att få alla att bli nöjda, så är det absolut. Men jag tror att om man pratar om det som man vill åstadkomma både politiskt och kommunalt och entreprenöriellt. Man gäller att skaffa sig ambassadörer och att vara en liten grupp som faktiskt kommunicerar det man vill och varför så att alla förstår. Och då kommer det bli mycket mer lojalt i den lilla staden också. Jag är helt övertygad. Mm. Och lojalitet bygger folk som vill någonting, exakt, som gör någonting, sådana som er. Och det är just det här engagemanget ju som man vill fånga upp. Ja. Har vi några riktigt bra modeller, tankar för, du var inne på det innan, att samla kluster. Ja. Men kan man göra på andra sätt? Vad säger ni entreprenörerna själva för att ni ska bli hörda? Jag skulle vilja säga som så att vi är inne på lite det här som de tog förra föredraget här. Det här som du pratade om, Anders, att städa upp och fixa till. Och då blir det tryggare miljöer, det blir mer mysighet. Det är ungefär som så i på landsbygden också, om man satsar lite mer pengar kanske just på den offentliga miljön, fixa till, och jag vet att ni har gjort en hel del sånt i Dalby nu och det ger en positiv effekt. Men det är också viktigt att det gamla som man har haft sedan innan, så man har en underhållsplan på det, va? Så att det fortfarande blir bra, alltså fortsätter att vara snyggt. Det är ju som så att har du en byggnad, det blir nerklottrad, fixa det direkt, ta bort det direkt, säg till så du löser det direkt, annars så får du ytterligare en sak och ytterligare en sak och ytterligare en sak, så börjar fönstren kostas. Mm. Så det är en viktig grej att underhålla byn också, inte bara göra enstaka insatser och göra punktinsatser, utan hela tiden underhålla byn. Och det är som när ena grannen börjar måla huset, ja, då målar resten av grannarna också på gatan. Anders, du får svara och sen Ebba-Maria. Ja, en sak som är fantastiskt är en stad som Lund som växer, det är att många bygger. Och då köper man mark och man exploaterar och då skriver kommunen exploateringsavtal och en del av pengarna går till att upprusta närmiljön. Ja. Där pengarna redan investeras, där fungerar det som metod. Men ärligt talat, när våra byar växer och förtätas så sker det ofta i utkanten och inte i kärnan. Så det vi har gjort nu för första gången och som börjar här nu den 1 januari nästa år, det är att vi har ett speciell investeringsbudget. Bara för att de här privata exploateringspengarna landar inte i bykärnorna, men då lägger vi kommunala pengar istället.
Och sen har vi kopierat en annan lösning från stan. Vi har någonting som heter Centrumpatrullen. Det är ett stående arbetslag som varje dag, dagtid, går runt och åtgärdar en parkbänk som har gått sönder eller en papperskoj. Så gör man det direkt. Det tar inte 14 dagar för kommunen att åka ut. Nu tar vi ett exakt likadant arbetslag som ambulerar runt i byarna. En dag i veckan är de i Dalby hela dagen och fixar. En dag i veckan Veberöd, en dag i veckan Sambu och så vidare. Så att där lär vi, precis som vi lär oss av lösningar från byarna till stan, så lägger vi nu samma satsningar i byarna. Och det här hoppas vi kommer slå väldigt väl ut, för det har gjort jättestora förändringar inne i stan. Och då vet man exakt, och man kan gå in på medborgarkontoret och säga, har ni sett att den parkbänken där är trasig eller något? Och då är det åtgärdat kanske redan dagen efter. Och det finns ju ingenting som retar en så mycket när det är närmiljön inte fungerar och står i trasigt. Det ger ju ingen bra känsla. Jag som politiker vet att det är mycket som retar folk, men det här är en av grejerna. Du kommer få färre mejl i din inbox efter detta kanske. Ebba Maria, vad vill du fylla på med för att fånga engagemanget? Ja, för jag tänker det här med tillväxt. Jag tror ju om man ska öka invånarantalet i Vejvall från 5 000 till 15 000 att det är många som inte kommer trivas för man får inte samma bykänsla. Men det finns ju andra orter runt omkring som är mindre. Och jag tror att det kommer att finnas en naturlig flyttmöjlighet till mindre ort om man vill ha den här känslan kvar. Ja, du menar, men den dynamiken där. Men för att det inte ska sticka så alltså man ska bli så irriterad på nya byggprojekt, så tror jag man bygger mer miljövänligt. Och vackert kan man diskutera vad som är vackert, men om man gör fler ekobyar eller ekoprojekt tror jag att det skulle finnas en mer glädje kring det hela. För jag tror inte det finns en enda ekoby i Lunds kommun till exempel. Vad säger du, Cecilia Claes, arkitekt? Är det en väg fram? Jag tycker absolut det är en väg fram. Och jag tycker att det är jätteintressant när jag hör dig berätta om ditt ekologiska projekt. Du är absolut en person man ska ta tillvara på och utnyttja. Och i målgruppsarbete i din lilla by så är du absolut en förespråkare för någonting som man kan bygga vidare med i din. Då har vi någonting helt annat att bygga på. Så det gäller ju inte bara att titta på men de här är framgångsrika och de ska vi följa, utan det gäller att plocka upp de här som faktiskt har en nerv och som har en ork och uthållighet och bygga vidare på det tillsammans med naturligtvis kommunen och stadsplanerare. Alltså det är ju ganska stora frågor vi pratar om. Men att inte tappa bort såna här fantastiska människor som vill någonting. Men det tror jag ni redan är på spåret. Stora öron. Nu har vi pratat ganska generellt om landsbygdsutveckling. Nu ska vi zooma in lite mer på just den smarta staden och prata om hur det kan få ringar på vattnet på olika sätt. Och vi frågar dig först, Martin, vad menar vi med smarta staden? Vad är det för något? Det finns ju många definitioner av smarta staden, men en av de typiska definitionerna är ju att man använder digital teknik som någon sorts form av, en del kallar det för digital skin, alltså ett digital teknik som finns överallt i hela staden som faciliterar information om tillgång till allt från enkla saker som när det kommunala badhuset är öppet till var det finns parkeringsplatser. Till tillgång till och, ja, det är en del av den smarta staden. En annan del av den smarta staden handlar om just det här att man använder staden som plattform för att testa ny teknik. Det kan vara allt från att man testar nya typer av laddstolpar till att testa olika sensorer, och så låter man då privata företag och entreprenörer använda den här plattformen som en testbädd helt enkelt. Just det. Så smarta lösningar för egentligen en mer fungerande vardag. Precis. Så man kan nästan gå så långt som att hävda liksom att en del av den här diskussionen om smarta staden handlar om att i en stad så finns mycket av de här samhällsproblemen som man ser liksom på en global skala kan man ju faktiskt återspegla i en liten stad. Ja. Allting är mycket mindre skala, men du har liksom alla de utmaningar som länder har kan du nästan koka ner till att det finns också i en stad, och då har du liksom staden som är mycket snabbare experimentlåda. Och här har Lund profilerat sig. Ja. Och då är ju min nästa fråga ganska given, att vilken nytta kan då staden ha av att det finns de här tätorterna och byarna runt omkring? Vad kan det ge för mer värde till att utveckla den smarta staden? Ola? Kan ju egentligen, så som de har gjort faktiskt i Veberöd, utnyttja den lilla byn som är kanske ännu mer tajt och ännu mer lättare att få människor att engagera sig i ny teknik och så vidare, och göra testmiljöer som är mycket mer lättkontrollerbara helt enkelt. Vad kan man testa där som man inte kan testa i stan? Ja, exemplet är ju det här till exempel med de här givarna för kossorna när vattnet tar slutet. Jag menar, det är ju en sak som går att göra, men det finns
det handlar egentligen om att du har en grund i ny teknik som beprövas. Det vill säga, och där ligger ju Lund i framkanten vad det gäller just mobilteknik, så är det ju det är ganska lätt att föra över den tekniken egentligen på något mindre, någon mindre ort. Ja, och det är klart att det finns speciella förutsättningar kanske på landsbygden och i byarna som inte är i stan, även om vi har ganska lika behov ändå. Ja. Anders? Men just det exemplet som Ola nämner är ju rätt häftigt. När vi då utvecklar teknik kopplat till exempel att din soptunna signalerar själv när den är full, och sen har vi satt upp ett så kallat sån här LoRa-nät inne i stan, där vi på en helt öppen icke-kommersiell plattform så delar vi med oss som kommunen har satt till en rätt billig peng, så finns det möjlighet att testa olika tekniska lösningar. Och precis som Ola säger, så efter förfrågan så satte man upp en motsvarande sändarstolpe i Veberöd, och sen har man då testat detta med givare som känner av när kossornas vatten är slut. Och det första larvet med den här tekniken gick då 20:07 på midsommarafton. Det var inte bara lundabor och vevelsbor som var törstiga på midsommaraftonskväll, utan även en och annan kossa i en vattenhos som hade sinat. Och då kunde man då som lantbrukare direkt åtgärda detta. Så att förutom då de här tillämpningarna på soptunnor och mycket annan teknik, så kan man ju då ge landsbygden speciella förutsättningar med samma. Och det är ju, nu har Lund speciella förutsättningar, och vi har några av de absolut tyngsta företagen inom Smart City internationellt med koppling till Axis och Siemens och Schneider och Bosch, och de är etablerade i Lund. Och nu hittar vi samverkansprojekt för dem och andra också ute i byarna. Så det är verkligen win-win. Och det är klart, byar utanför Lund har väl säkert många gemensamma faktorer med byar på andra ställen. Ja, och det är det vi kan göra, eftersom vi är en av de städerna som har bäst förutsättningar för Smart City. Och sen kan vi utveckla det tillsammans med våra byar. Och det som blir en bra lösning i en by, det kan tillämpas i en annan by någon annanstans i landet som inte alls ligger i närheten av Sveriges största universitetsstad och sånt. Så att det är också ett sätt för oss att sprida erfarenheter från vår kommun, oavsett om det kommer från landsbygden eller från stan, att sprida det här till andra platser. Och det är ju ett ansvar som vi gärna vill ta på oss. Ebba-Maria, kan du tänka dig att öppna upp din ekologiska gård för lite testbäddar, inte bara odlingsbäddar? Ja, men man är ju intresserad av ny teknik, absolut. Och jag tänker att det här som omnämnts här är ju en gräsrotsrörelse. Det är Jan Malmgren i byn tillsammans med hans dataintresserade barn som har startat, sedan 10 år tillbaka tror jag det är ungefär, ett forum där man på nätet, och som har gemensamt snappat upp egentligen alla företagare i byn, för det är en liten Gnosjön där i Veberöd, det är jättemånga företag, och tillsammans med företagarna har de skapat det här, och jag kan inte ens föreställa mig nästa steg i det här. De är fantastiska på att ta fram nya, så det blir smart landsbygd också. Smarta byar kallas detta konceptet. Men det är ju intressant detta med engagemanget och att det kommer underifrån på något sätt. Vad säger du, Martin, om det? Är det så här det brukar gå till när det sker landsbygdsutveckling? Ja, det får jag nog säga att det är väl det vanliga. Sen får man ha det i åtanke att det är klart att landsbygden är ju oerhört heterogen, så Lund har ju speciella förutsättningar. Det ligger väldigt nära Malmö. Lund är en växande stad. Åker man upp i Småland och norra Sverige så är det väl tveksamt om man skulle säga att Veberöd är en typisk landsbygd på det sättet kanske. Så man får bara tänka på det när man i begreppsapparaten. Det går inte bara att ta copy-paste. Men nej, ändå. Men det är klart att det kommer mycket underifrån, och det ska det göra. Och det är ju liksom den mest normala modellen. Mm. Det man får tänka på bara är ju att det är egentligen gratulerar Lunds kommun. Därför att det innebär ju att någonstans så finns det förutsättningar. Och man har skapat liksom en institutionell ram och ramvillkor för entreprenörer och så, som faktiskt gör att det här kan växa. Mm. Det kan säkert bli bättre, men det är ofta där liksom det hämmas. Men jag undrar också lite grann, Lunds kommun i alla ära och byarnas engagemang och sådär, men behövs det också hjälp från nationellt håll för att det ska bli liksom en starkare motor i den här utvecklingen? Vad ska vi göra för medskick där, Anders? Jo, men det tror jag vi tillsammans med några andra kommuner kan ha en viktig roll. Vi som är både landsbygdskommun och har en stad som går som tåget. Att vi kan ta det här ansvaret, för det är ingen tvekan att en utmaning, vi vet att vår generations ödesfråga, klimatfrågan, men vi står inför en del andra utmaningar också. Det finns ju begynnande klyftor i det här landet, måste man ju faktiskt erkänna, mellan stad och land. Där städerna går åt ett håll och landsbygden åt ett håll. Vi ser det vad det gäller utbildningsnivå, vi ser det vad det gäller förutsättningar. Och då måste vi som kanske inte har knäckt koden, men vill knäcka koden och är beredda på att göra mer, då måste vi hitta ett antal partner tillsammans med andra kommuner som kanske har den här profilen.
och stå upp för detta i hela landet. Så att just det här mellan stad och land, och det är det jag tycker är rätt fantastiskt, att lägga att en kommun som är ett av Sveriges absolut tätbefolkaste områden fortfarande har landsbygd som är helt fantastiskt. Och då måste vi vara med och dra ett lass för detta nationellt. Kan Lund tänka sig att ta den täten? Jag får ringa, minister Bukt här, ja. Ja. Och vilka andra kommuner ska du ta med in? Det finns ju ett antal. Inte minst våran parhäst i mycket, våra partner in crime, Uppsala, är ju faktiskt en stad som, de har ju ett litet mindre universitet då, men också en stor landsbygd och en levande landsbygd. Så det är ju en jättebra partner till Lund, inte minst. Ja, just det. Martin Andersson? Nej, ett perspektiv liksom där den nationella kommer in, det handlar ju egentligen om vilka möjligheter som kommuner har att liksom implementera och testa. För det är ju helt rätt att vi har väldigt stora samhällsutmaningar och sånt. Och det finns ett ganska enkelt argument som handlar om att det är ingen som vet egentligen vem, det är ingen som vet vilken som är den bästa lösningen. Det finns nog inget Alexanderhugg man kan göra och sen så är allting klart, utan det som behövs är att man insikt om att det är hög osäkerhet kring hur de här framtida utmaningarna kan lösas, och då behöver vi väldigt många kommuner som experimenterar. Mm. Så det man kan, där det nationella kommer in skulle jag säga är liksom att den nationella ramverken och de institutionella spelreglerna är sådana att de faktiskt underlättar för många av Sveriges. Tänk om vi hade 286 kommuner som alla provade olika system, ja, för att lösa en och samma eller en liknande utmaning. Och kan man då ha en process där en sån test, där du får liksom en nationell testbädd av oberoende kommuner som faktiskt löser det här, skulle kunna funka rätt bra. Och då handlar det om incitamentstruktur för kommunerna, och det handlar också om system för att kunna skala upp det här när det funkar, och samtidigt att kunna släppa de förslag och de åtgärder som faktiskt inte fungerar. Och det kan, där kan liksom det nationella komma in som en väldigt viktig. Att gjuta glöd i det och att våga, ja, misslyckas också och lägga det åt, precis, sidan. Ja, Anders? Jag tror det gäller att vara jätteviktigt att vara tydlig som kommun, och det är det vi försöker vara. Att man ska absolut inte acceptera sämre skola eller förskola eller förutsättningar för idrottsföreningar, eller att inte man har ett bibliotek på orten, utan det ska vara lika bra. Alltså den servicen, den här basservicen som kommunen står för måste vara samma. Så att en sak är att det ska vara samma, det är ett besked. Det andra är att vi ska ta tillvara på det unika. Bara för att servicen, bara för att vi ska ha lika bra förutsättningar för skola och förskola, så måste vi ta hand om den ortens unika värden. Vi ska inte göra Dalby till Veberöd, vi ska inte göra Veberöd till Sandby, vi ska inte göra Sandby till Lunds stad. Utan orterna måste få utvecklas lokalt, men det här lilla privata utvecklingen, lilla individuella utvecklingen ska aldrig bestå i en sämre grundservice från kommunen. Så att vi ska dra alla väldigt mycket över en och samma kamp på ett sätt vad det gäller som medborgare och deras rättigheter och möjligheter, och samtidigt ta tillbaka på de unika värdena. Och det, där tror jag balansen är. För man vill egentligen ha kommunens gemensamma service, men man vill ha platsens unika värden. Precis. Det lät nästan som ett slutord. Jag ska be alla i panelen här faktiskt att göra ett litet medskick till oss som lyssnar här nu. Vi har pratat om många saker här. Vi har kommit in på de unika behov som finns, de unika värdena, men också det som är gemensamt och hur vi kan dra nytta av den unikitet som finns. Men vad ser ni som det enskilt viktigaste då för att få den smarta staden att också utvecklas på de mindre orterna? Om ni får nämna någon sak som ni vill trycka extra på. Vem hugger först på den? Ola? Det handlar egentligen, oavsett om det är en smart stad eller inte smart stad, så handlar det egentligen alltid om våga satsa lokalt. Det vill säga att är du lokal, vill köra igång någonting, vill göra någonting, våga satsa. Du ska ju naturligtvis ha en bra affärsidé också, kanske, så det går runt. Men våga satsa. Att ha blicken ditåt. Mm. Ja. Cecilia? Jag skulle vilja fortsätta på din mening där med våga satsa. Och lägga till ordet kvalitet, för att det är någonting som, yeah, jag tycker är väldigt viktigt att man får med. Det är dyra saker vi bygger, hus som kostar flera hundra miljoner, ibland en miljard. Kanske inte då en miljard i de här små städerna, men det är stora kostnader vi har. Och då gäller det att tänka ordentligt så att det blir rätt entreprenör eller rätt målgrupp och rätt uttaget för de mål vi har med det vi vill att det här ska göra. För om vi bara bygger eller lyssnar på den som kommer och säger jag köper lite mark och jag har möjlighet att bygga, då kanske det var fel entreprenör som bara hade ett litet eget vinstintresse. Och det gäller ju att hitta det här som gör att det lever över tid. Satsa rätt, ja. Martin Andersson?
Ja, jag skulle säga då nätverk och kommunikation. Ja. Och sen så skulle vi lägga till experimenterande. Förlåt, en gång till. Experimenterande. Ja. Utveckla. Ja, nej, men just, alltså, just nätverk och kommunikation är så viktigt därför att isolerat så blir det liksom ingenting av det utan kommunen är ju någonstans den minsta beståndsdel vi har för en integrerad arbetsmarknad och det kommer aldrig vara så att du kommer aldrig ha en intern arbetsmarknad i de mindre orterna lika lite som du har en integrerad arbetsmarknad i Lunds centralort. Så att nätverk och kommunikation kommer alltid vara väsentligt. Med experimenterande så menar jag helt enkelt att det finns inget Alexanderhugg. Det är ingen som vet vad som är universallösningen. Företag startar, de läggs ner. Teknikutvecklingen är väldigt snabb. Det är så hög osäkerhet så man måste liksom värna för experimenterande och ha med det i hela planeringen. Om vi satsar på det här, okej. Okay. Om det inte händer, du måste ha optioner hela tiden. Utmärkt. Då har vi Anders och Eva-Maria. Ni får sista ordet, Anders. Jag tror uthållighet är något viktigt också från kommunens sida. Att jag tror man kan vara lite trött på jippon och projekt och man vet inte om det är en dagslända. Utan veta att man, beskeden från kommunen ska vara att det här håller vi, den här utvecklingen gör vi. Ett arbete som var jätteviktigt för oss för den här byutvecklingen, det är det som vi kallar för fokusarbete. Vi har haft fokus Dalby, vi har haft fokus Weberöd, vi har haft fokus Genarp och nu rullar vi ut det i Sandby också. Det är där vi tillsammans med medborgarna på orten kan säga hur ska det här samhället utveckla sig över sikt. Och det är att kommunen är uthållig och ser till att hålla i det där. Så att jag ser Björn Abelsson, min kollega här som leder fokusarbetet, är med, det är jättekul. För det är så viktigt också det här att man inte upplever, ja, nu, de kom här, de hade något möte och vi satte upp klisterlappar och vi spånade idéer. Sen har vi inte hört något, utan att man fortsätter med det. Det har varit en framgångsfaktor för oss. Och det handlar också om att bygga förtroende över tid. Eva-Maria. Ja, jag tycker man ska satsa miljövänligt i alla led. Och det finns till exempel ett fantastiskt hampahus här på Gotland. Och hampan samlar ju stora mängder koldioxid som förstås är bra för klimatet när man odlar den. Och det blir ett andande så vackert ut. Tänk om det skulle byggas fler sådana. Vackert och ekologiskt. Mm. Våga satsa lokalt, kvalitet, nätverk, kommunikation, våga experimentera, uthållighet och satsa miljömässigt. Det är era goda råd för att få hela kommunen och även tätorterna att växa och utvecklas. Tack så mycket för att ni har lyssnat på det här seminariet. Tack så mycket panelen. Tack.